Well, it is the end of an era. 3 decades after it transformed the music industry, Sony is retiring its classic cassette tape Walkman. But even though it was once a real groundbreaking invention, so many people are telling us they won't even notice it's gone. The times, they are a-changin'. Hej, jag heter Micke, kallas för Magnetisören. Jag är bloggare och kassettentusiast. Och kör även en klubb en gång i månaden här i Stockholm. Med lite olika teman. Det som hänger med är väl att jag kör och spelar all musik på kassett. Och ikväll ska jag köra afrikanskt tema. Och det kommer ni få hänga med på. Och det här är grejerna som jag lirar på just nu som jag kommer spela på ikväll. Det är väl inget speciellt. Det är 2 stycken Pioneer-deck som är ganska basic men funkar bra. Och sen så använder jag ett Newmark-mixerbord. Det är väl inget speciellt heller som jag kör emellan. Och så lirar jag. Just det, här är det som jag har fått ihop än så länge. Jag sitter fortfarande och sorterar lite inför kvällen. Det är Afrika-tema som sagt. Så gör man så här. Så jag små lappar som jag har, jag har sorterat in allting i olika beats per minute, liksom. BPM. Så jag lättare kan sitta, oj. Och nu vet jag inte vad den ska vara sen, men det får vi kolla på. Får man så blir det lättare att beatmixa, liksom. Jag sitter ju och kör lite hemma också, själv. Och spelar in, liksom, olika mixtapes. Och spelar in på den här, kan jag kolla. Det här är en gammal klassiker. Taskan 4-kanaler, den här. Många som sitter hemma och känner igen nu, kan jag tänka mig. All right. 19 going. 22 maybe. Får man säga, det är inte, så kanske inte alla kommer, men så jag ska visa bloggen också. Här så skriver jag om kassetter, digitaliserar kassetter som jag hittar och även mixtape som jag har gjort själv. Jag vill härifrån mitt kassett Imperium styrs. Än så länge, som sagt, man drar inte in så mycket pengar på det här, så brödfödan den får jag från annat håll. Ja, men då jobbar jag i kök som kock. Jag som får stå för musiken i köket. Jag har ett noise-projekt också som är kul, där jag försöker liksom, när jag jobbar med just kassetter, avmagnetisera kassetter för att få ut olika ljud som jag jobbar med. Jag sitter och avmagnetiserar nu banden, det är så här magnetpulver som man spelar in på. Och så skapas det rätt roliga ljud när man går med en magnetsändare. Där klipper jag ihop och gör små ljudkollage med det. Som jag sen ger ut ett i månaden. Nu ser jag här, kolla. Så ser du hur det blev. Thank you.
varför vi talar om det här när blir man vuxen? Vad har Roger eller Roger då för chans att bli vuxen idag? Alltså det blir ju ett all right. 60 minuter magnetmanipulerat band. Nej, men det här är i alla fall, det är marsutgåvan efter den här månadskassetten som jag släpper. Designen är klar. Så nu bara hoppa på datorerna och börja beställa. Jag släpper ju bara 10 till den här som kassett, liksom så här limited edition grej. Men sen går det att ladda ner den varje månad. Så att, gå in och prova. Jag älskar att gå runt på marknader och liknande och hitta något riktigt guldkorn liksom, som man digitaliserar. Och visar. Man känner sig lite som en arkeolog liksom, som hittar gamla skatter och visar allmänheten. Men det är någonting i liksom skapandet av ett blandband eller som försvinner, alltså som inte går att jämföra riktigt med att lägga upp en spellista på Spotify. Så det är någonting som går förlorat. Och, det är något magiskt som försvinner. Men jag tror folk börjar inse det nu. Så jag tror jag faktiskt, tvärt emot vad man skulle kunna tro, tror jag faktiskt att jag är helt rätt i tiden. Just, skulle ni kunna hjälpa till att bara packa ner grejerna som ligger på bordet för att börja bli jävligt rätt i tiden? Mm, ja visst. Magneten nog bland banden. Magneten, det kan vara helt tomt på den här nu. Okej, nu måste jag sätta mig och lyssna på det här. För det kan vara totalt silence nu liksom. Jag kan ta en grej liksom. Fullständig katastrof kan jag säga. Det är inte en grej som funkar. Folk står ute och väntar. Jag bjuder hur många som helst på det här. Jag vet inte. Det är något har hänt med Micke. Alltså jag har ingen koll riktigt. Han brukar alltid vara förberedd och på G helt enkelt. Sådär, jag hittar lite grejer som funkar. Så. Löst det sen. Så!
Textlagen. Vad tycker du om kvällen? Riktigt bra musik. Underbart. Trevligt att dansa. Bra musik. Bra sällskap. Bra mixar. Trevligt. Men hej då. Ja. Fan vad schysst att ni kunde komma. Ja, men det var awesome. Det blev bra tycker jag till slut ändå. Kul. Vi ses. Vi gör det. Okay. Jag hör av mig sen senare om det blir fortsätter. Ja. Hallå? Kom in. Du tycker att det gick igår här? Alltså det blir ju aldrig precis som man tänkt sig. Jag har ju jobbat som fan för att få ihop allting och folk, det blir alltid lite sjuka anmälningar och så här. Men alltså i slutändan det löste sig väl, det var inte problemfritt liksom, men så det märkte. Men ja. Man fortsätter liksom. Man får den här responsen. Det krävs jävligt lite, men det är så jävla skönt. Skönt att höra ändå. Riktigt skönt. Man har jobbat så här mycket. Man känner att man glömmer bort vad man gör det liksom. Kommer en sån här små grej. Det är så här, man får bli glada. Folk tycker... Nu måste jag tyvärr dra till jobbet. Men kom förbi nästa gång vi kör också. Jag tror att det kommer bli riktigt bra. Det är klart att det finns någon liten dröm att i slutändan ska man kunna klara sig på det här. Att det är det här som... Det ska, om det är genom bloggen att man skriver, att man, om det är reklampauser och sådana grejer. Eller reklampengar. Eller om... Alltså jag håller på att jobba på så många olika fronter som någon form av kassettprofet liksom. Nej. Ja,